Hej och välkomna till Scanpack 2012 igen. Nu sitter jag i Nonlato Medical Pharma Packagings monter tillsammans med Anki Pettersson som är försäljningschef. Och Anki, du ska berätta lite grann om ett nyförvärv ni gjorde tidigare i år på den brittiska marknaden. Vi Nonlato satsar på att utveckla medical-delen inom koncernen, och då har vi förvärvat ett nytt bolag i England som tillverkar olika typer av plastförpackningar. Som heter Nonlato J-Care idag. Tidigare var det Cope Hellman J-Care. Och det här har gjort att vi har fått en bredare plattform i Europa, men även världsomspännande, där vi kan marknadsföra våra produkter. Och nu marknadsför ni alltså gemensamt då, självfallet? Det gör vi, ja. Hur ser då produktsortimentet ut efter den här affären? Nu har vi breddat vår produktportfölj ganska dramatiskt. Tidigare så var vår fokus främst på fasta läkemedel, tabletter och kapslar. Och nu har vi även då förpackningar som vänder sig mot flytande, mot pulver. Har J-Care funnits i Sverige tidigare, eller har de gjort sin entré via er nu så att säga? Ja. Nej, de har haft lite direkt försäljning till Sverige, men inte varit aktiva med egen försäljning eller via distributörer eller någonting, nej. Kan du berätta någonting lite mer detaljerat om produktsortimentet kanske? Ja, vi har ju fått in en otroligt bredd av produkter mot alla områden. De tillverkar en hel del lösningar som är mot läkemedel. De tillverkar även mot vitaminer och hälsokost, där det finns ett stort och brett sortiment. Och även mot pulver, där vi både har lock som man kan trycka på och skruva. Vi har även produkter som vi kan tillverka i PET, som vi inte hade tidigare. Så en mängd nya färger och locklösningar. I Skandinavien så är inte barnskyddade lock så efterfrågade, eller det krävs inte så från våra kunder, men i England så är detta nästan ett måste, och nu har vi då kompletterat med ett väldigt brett sortiment av barnskyddade lock. Okej, men är det här liksom ett standardsortiment, eller är det även kundanpassade lösningar? Ja, vi har både och. Det är mycket standardsortiment som man kan titta på, men vi har även att vi gör en hel del kundunika produkter. Så där har vi också stärkt. Vi har ju även gjort det här i Sverige, men genom det förvärvet så har vi också blivit starkare på den sidan. Vi jobbar även mycket mot ophthalmics, ögondroppar, näsdroppar och den typen av produkter idag som vi inte har haft tidigare i Sverige. Ja, och då är det såklart en naturlig fråga att säga, vad har ni för produktnyheter med er här på mässan? Vi har faktiskt ett flertal nya. Vi har tagit fram en trikantig burk som är användarvänlig. Vi har arbetat tillsammans med Reumatikerförbundet och fått den godkänd nu för att den är användar- eller lättöppnad, ska jag väl säga. Så vi har ett certifikat på det. Den ger ett bra grepp, och även locket då, som är trikantigt, gör att man får ett bra och fast grepp. Så det är lätt att öppna om man har lite problem med handsvagg. Sen så är ju en av de större utmaningarna inom den här branschen är barnskyddade lock som också ska vara lätta att öppna. Här har vi jobbat lite och försökt utveckla en produkt där man har ett enkomponentslock med en tryck- och vridfunktion så att man också enkelt kan öppna utan större. Och så ska det ha ett klickljud när man stänger så man vet att CR-funktionen är åter aktiverad. Sen har vi också jobbat lite med en vad vi kallar pocketbox. Och den här jobbar vi lite med täthet. Att den är ungefär lika tät som övriga produkter. Runda förpackningar som finns på marknaden. Vi har också då PET. Lite olika som tillverkas i England. Vi har en mängd olika storlekar och färger som man kan få. Och här är vi väldigt kundanpassade, så att är det någon speciell färg man önskar så är det inga problem för oss att ta fram de flesta färger, ska jag väl tillägga. Vi jobbar också då med ophthalmics
Så här är ett exempel, och där har vi jobbat med att ta fram ett barnskyddat lock till den här typen av förpackning. Så det här är lite det vi har fokuserat på nu den senaste tiden. Okej, tack så du har, Anki.